så är det nyskriven. Vi kör sista låten. Nej, om ni inte ropar in oss för ett extra nummer, vill säga. Vi måste ju ha någonting kvar ifall ni ropar in oss. Vi har ju soundcheckat med den hela låten vi kan. Så där var det ju. Det här är i alla fall en låt som handlar om kärlek. Den handlar om att beröra och den handlar om att nå fram. Ni kan tolka den fritt, men den handlar om kärlek. Ja. Kärlek och nå fram, beröra. Inte nöja sig utan gå där vi är. Det extra mat. Fan vad jag blir. Det är politiskt nu när jag pratar tyst om det här. Jag lyssnar på vad jag säger. Man måste nästan börja med att liksom presentera en sån här fin låt. Väldigt tyst. Den heter Svävar tyngdlös. Fruset överallt. Sommaren här. Din kropp den smakar salt. Dina läppar smakar körsbär. Och på det övergivna står.
som jag ser.